Det är juli 1191 och vi befinner oss utanför staden Akko på östra Medelhavskusten. Staden har i 2 år varit belägrad av det tredje korstågets härar och nu är den på väg att falla. Sultanen Saladin, den muslimske befälhavaren, skickar fram sina trupper i ett sista desperat försök att bryta belägringen. De anfaller det kristna lägret och det blir en stor strid. De muslimska soldaterna tar sig över jordvallarna runt omkring lägret och slåss inne bland tälten, men drivs sedan ut igen. Och en av dem som återvänder till sin egen sida med livet i behåll återvänder med en mycket märklig berättelse. Den här berättelsen når Saladins sekreterare Imad ad-Din och hans rådgivare Baha ad-Din. Och båda de här herrarna skriver sedan ner den, så än idag vet vi vad det var den här soldaten berättade. Nämligen det här. Han tog sig över jordvallen, kom ner på fötterna inne i det kristna lägret och fick till sin förvåning se en kvinna i grön mantel beväpnad med en pilbåge som sköt ner de muslimska soldaterna allt eftersom de tog sig in i lägret. Och också sköt ner flera stycken innan hon till sist övermannades och dödades. Och då kan man ju fråga sig hur vi rent källmässigt ska värdera de här uppgifterna. Till att börja med så måste vi akta oss för krigspropaganda. Alla kulturer som var inblandade och slogs på olika sidor i det heliga landet var nämligen starkt patriarkaliska. Och när de skriver att motståndarna hade kvinnor med så kan det vara ett sätt att sabla ner sina fiender. Det ansågs helt enkelt pinsamt att ha kvinnor med i armén. Men den här berättelsen fungerar inte särskilt bra som krigspropaganda. Om det är pinsamt att ha kvinnor med i armén så är det om möjligt ännu mer pinsamt när en kvinna mejar ner de egna trupperna. När vi dessutom har den här berättelsen från 2 olika håll, från 2 författare, är den i alla fall lika trovärdig som någonting annat i medeltidshistorien. Och då inställer sig genast flera intressanta frågor. För det är inte så att man kan göra det den här kvinnan ska ha gjort första gången man plockar upp en pilbåge. För att ha den träffsäkerheten, den styrkan och den uthålligheten som krävs för att skjuta ner flera fiender i stöten krävs det övning, mycket övning. För att ha den psykiska styrkan som krävs för att stå kvar och fortsätta skjuta när fienden kommer störtande krävs det förmodligen stridserfarenhet. Så man kan ju fråga sig, vem var den här kvinnan? Var hade hon lärt sig detta? Och fanns det fler som hon? Intressanta frågor. Och medeltidshistorien antyder också en del intressanta svar.